Okej, vi har kommit fram till kapitel 2. Då tar vi kapitel 2-kuvertet och öppnar. Här dyker upp ett kort, eller ett stort blad med lite introduktionsgrejer. Och sen mera kort, vad spännande. Sen var det tomt. Och i den här videon så läser jag bara introduktionstexten här. Och sen tar vi en ny video med regler och gör detta med. Kapitel 2, resan till staden. Kaptenen på soldatskolan läser igenom brevet ner henne. Sen tittar hon på er en stund med sänkta ögonbryn. Hon har ett fårat ansikte och kanske lika gammal som hela er grupp tillsammans. Den onda trollkaren har blivit starkare än vi befarade om svart folk har tagit sig ända till fälten. Det finns stor risk att läget fortsätter att förvärras. När hon ser att ni inte förstår vad hon pratar om bjuder hon er att sätta er i tältet bredvid en bana för bågskytte. Medan ni väntar på kaptenen hör ni bågsträngar som viner och längre bort ljudet av svärd mot svärd. Efter några minuter kommer kaptenen in i tältet. Hon sätter sig på en pall bredvid er. Ja, ni är väl för unga för att ha hört talas om den onda trollkaren. Många har glömt bort att hon finns. Hennes mål är att kontrollera de fria folken i Altrix, det är den här världen för den som vill veta det, och styra hela världen efter sin vilja. Svart folk, bästar och oknytt är ofta hennes verk. De har blivit allt vanligare på senare tid. Och hon har andra, listigare sätt att försöka kontrollera oss också. Kaptenen är tyst en stund och verkar överväga något. Det här är tillräckligt allvarligt för att meddela Magiska universitetet. Ikväll skriver jag ett brev som ni ska lämna till ärkekanslern. Så tittar de på er utrustning. Är det här allt ni har med er? Det duger inte. Ni får varsin båge med er härifrån. Använd eftermiddagen till att träna era färdigheter med bågen och ge er iväg mot staden vid soluppgången imorgon. Ni kan sova här i tältet. Så. Sen ska vi titta på lite regler och lite gör detta nu. Men det gör vi nästa video. Ses där!